Eller tredje träningspasset då, som jag kör sen VM var. Och det jag gör nu, det är lite träning för supraspinatus, som jag fick en bristning i början på det. Den funkar jättebra i bänk och har den egentligen typ alltid gjort. Men knäböj och ovanstående på ryggen har varit ett problem. Så jag har låtit att ligga på is lite och tagit det, men nu har jag tagit det ordentligt. Så varje pass, innan varje pass så kör jag den här övningen. Och det är på vänstersidan, men jag kör den på båda. Så ja, idag ska jag köra, så vi kommer se, det kommer vara lite bred bänk, smal bänk, medelgreppsbänk. Så kommer fötterna vara både i golvet och i luften. Så jag kommer börja brett med fötterna i. Sen kommer jag fortsätta hålla brett, men höja upp fötterna. Göra några sätt där, sen kommer jag flytta in greppet lite och hålla medel. Göra först med fötterna i, sen lägga ta upp fötterna några sätt och sen flytta in smalt med fötterna i. Ett sätt då bara, sen höja upp fötterna några sätt och sen köra på där. Sen där tröjan finns köra på oss tyngre, det är bra. Det är ingen luva på den här, det är bra när man kör bänkpress och slipper ligga i. Samma sak vid knäböj eller good mornings när man har stången på ryggen, då behöver man inte ha någon luva som är i vägen. De här byxorna också nu när det är kallare ute, finns också där, länk där nere. Och första sätt, och det är vanlig bänk. Brett, pekfingret på ringen, fötterna i golvet. Stången är centrerad. Ja. Inte mer, inte mindre. Ska köra brett med fötterna i luften. Alltså fubänk, fötterna uppe. Kolla där. Och greppet då, det är ju brett. Och vad jag menar med brett är när man håller så brett man får enligt regelboken. Det är pekfingret så det täcker ringen här. Third set in the books. Yes. Yeah, motion picture. Motion picture with sound. With sound. Color. Feet in the air. Like I just don't care. Yeah. Måste vara 10 nu va? Jag ingen aning. Det var 10. Det blir nog en del. Det var 10. Ja, kör vi medel med fötterna i. Japp, då är det smålare där, ser ni. Ser ni? Här är ringarna, fuskar inte. Här håller jag. Jajamän. Flytta inte ut dem nu igen då. Also known as bultbänk. Japp. 10. Jag har ingen aning. Jag bara tittar på kameran. Jag pratar ju så mycket så jag... Känner jag här. Så stången är rak, lika många fingrar på varje sida. Så medel, lillfingret på ringen. Och så kör vi. Sjunde. Ligger rakt? Ja. Vänta. Ja, jo, det är igång. Rullar du? Ja, det rullar, det rullar. Snusk. Va? Snusk? Jag tar lite. Då är det första sättet smalt. Det är med fötterna i och sen blir det... Ja, fötterna i luften. Luften? Luften. Kom igen och axeln. Syns axeln ligger på plats nu? Jajamän. Och så tittar greppet här också. Ja. Håller jag, så pekfingret emot det blanka här. Ja.
Just det, Tobias. Ja, vem säger vi? Jaha. Han brukar ju hejta. Hoppas han tittar på den här videon. Posten. Och jag kommer ju vila en till då. Ja, kom igen. Nu är det igång. Nu är det igång. Sista sättet, eller näst sista, men jag tänker att sista sättet blir alldeles extra. Alldeles extra. Shhh. Ja, det här sättet så tänker jag, det här blir 12:e sättet jag gör. Och tanken är nog att göra så många reps jag kan. Jag vet inte, det är alltså, även fast det känns lätt så är det så, när man kör smalt för det första, både smalt och fu i mitt fall så, som gör så att man, toleransen dör väldigt fort när man ska reppa. Man har ingenting att grinda mot, man har ingenting, man kan inte ta spjäll mot något och liksom sega upp vikter. Så det kommer nog ta slut ganska fort, men jag hoppas komma över 20 i alla fall. Tror jag, va? Tror jag med.